Då är vi här med årets nykomling. Nicky, hur känns det? Känns hur kul som helst. Så att, ja, det är nervöst. Jag börjar få ner pulsen. Men... Ja, vad var det som flög i skallen när du hörde ditt namn ropas upp? Ja, det var väl gud vad kul att få just liksom, den här bemärkelsen. Det känns som att det har en ton av liksom, framtidshopp till sig. Så att det känns ju jättekul för framtiden och motivation mest. Så att, ja, det var väl det som flög in i skallen. Och det var ju främst den att få brons i EM. Som ditt debutmästerskap dessutom som tog dig till det här priset då. Kan du inte bara berätta lite om det mästerskapet och den upplevelsen? Först av allt har jag väl nog aldrig varit så nervös i mitt liv. Jag var ett känslomässigt vrak, till att säga minst sagt. Men det var hur kul som helst. Det var inte första landslagsuppdraget, men det är ju första landslagsuppdraget som är ett mästerskap. Mm. Så det var väl det som var så kul att det blev en annan... Det var en hel vecka tillsammans. Och så det var väl första gången som jag kände att jag fick verkligen komma med i truppen och... Ja, att jag var en del i gänget som någon i landslaget. Och, ja, loppen gick ju bra och det är ju en bonus, tänker jag. Ja, karriären har ju verkligen börjat hur bra som helst. Du är väldigt ung, men vad har du för mål i horisonten? Vad blickar du fram emot? Jag vågar väl säga att Paralympics någon gång i framtiden. Vet inte om det blir Tokyo, det blir tajt, men... Det är bara att satsa och försöka komma in på Tokyo. Om inte det så blir det väl Paris 2024. Så att, ja, definitivt Paralympics. Och det är väl någonting som jag definitivt kommer jobba hårt för och satsa på.